Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Välkomna allihopa till en Bootleg Crazy med vår expert Johan Wallin. Expert och samlare är han. Och han kommer som vanligt ta upp lite nyheter. Han ska recensera och visa sin samling, det brukar han visa till oss. Och sen vill han gå tillbaka till det där förskräckliga året 92. Det var ju ett dåligt år har jag hört. Nej, eller hur var det där? Nej. Det var ett Vinnie Vincent-år. Det var fantastiskt har jag hört. Det är till viss del, ja. Dock inte på turné. Vincent var väl inte, nej, som tur var. Jag tänkte väl, han var väl fan inte med där. Nej, han var inte med på han var turné. backstage i en låda. Och skrev saker. Ja, så att, och sen ville du ta upp lite Alive 3, så att nu lämnar vi över styret till dig, Johan. Är du redo att ta över här nu då? Absolut, absolut. Det är ett stort ansvar, det vet du. Ja, jag vet. Jag ska försöka göra det bästa jag kan. Som sagt, vi börjar med lite nyheter. Jag tycker faktiskt att det har varit lite glest med just nyheter på bootlegs. Jag vet inte om det är en downperiod just nu. Jag har nästan fått skälla på folk som jag vet inblandade i bootlegs. Att, vad håller ni på med? Nu får ni ju ta men tittar du inte när vi var på skivmässan där det var ju bootlegs? Jo då, men en del av dem där har ju varit med ett tag. Så att jag tänkte mer att jag fokuserar på det som har kommit. De har varit med ett tag, hör du vad han säger? Kan det vara så här, Johan, att Bandjournalen som sänds varje söndag 19.30 aldrig tar upp det här med bootlegs? Kan det påverka på något vis? Att man inte tar upp dem där så är det ingen som vet om att de finns? Nej. Hur ska du hinna följa det när du har fullt upp och följa allt det andra? Ja, just det, Bernt. Så lägg ner det där. Låt bootleg-nyheterna vara här, Bernt. Ja, men det är klart Johan ska få ta hand om dem. Kommer det något roligt så får man... Är det bra vad har du för små nyheter? Vad har du för små nyheter då? Vi har ju min favorit, de här Picture Disc som jag älskar och avgudar. Men du tycker ju inte om bildskivor. Nej, jag vet. Jag försökte bara vara lite rolig. Nej, men det har kommit en ifrån Dynasty-turnén som heter Fortune and Fame. Det är en picture disc, dubbel picture disc som är inspelad i Knoxville den 12 september 79. Och det är ju ingen ny inspelning som har hittats. Men det stod på annonsen High Quality Tape. Man har tydligen skruvat upp någonting eller om man har hittat en bättre kassettversion än den ursprungliga, även om den ursprungliga är bra. Den är jättesnygg. Finns 400 kopior utav den. Jag har den på vanlig svart vinyl så att det är ingenting för mig. Och som sagt var, jag gillar ju inte picture discs överhuvudtaget. De är jättefina att titta på. Men det är ingenting jag vill ha. Tyvärr. Utom när du är ironisk, för då älskar du dem. Ja. Du måste ju titta på någonting också. Du kan ju inte lyssna på allt. Man måste ju titta lite som Ja, men det räcker med omslaget. Omslaget får tandvattnet att rinna. Okay. Så att, nej, picture disc är inte någonting som jag vill ha vinyler som håller fler än en spelning och inte knastrar och hoppar och far och håller på. Så den kan ni kika på. Jag har inte fått fram någon pris, men jag skulle kunna tänka mig att någonstans mellan 800 000 kronor får man säkert betala. Hur många vinyler var det då? Var det 2 eller? Ja, det är 2. 2 stycken. Ja, då är det väl där 1200 som max kanske. Ja, det är lite grann. Det där kan ju skiljas, det kan jag ju säga också, det kan ju skiljas lite grann ifrån vem man köper ifrån. På skivmässor brukar det vara ganska dyrt, men har man lite kontakter eller kollar runt på nätet så kan man faktiskt spara några hundralappar
Ja, men på skivmässan får du ju pilla på den. Och Ja, i och för sen sig. måste du ju Jo, räkna så är att det ju. säljaren har ju betalt för bordet och så har han soppakostnad. Han ska ju Så äta är det ju. lite och alltihopa där också. Så. Så är det ju. Johan, får jag fråga dig en sak? Jag har faktiskt funderat på det ett tag. Andra vinyler nu för tiden har ju ett problem med att det knastrar om dem. Ja. Eftersom ofta är de kollar inte så noga innan de släpper ifrån sig skivorna, och det är alltså etablerade skivmärken som låter illa. Mm. Hur är det på bootleg-fronten? För där det är väl lite, dels så blir det svårare att lämna tillbaka en bootleg om den skulle knastra, Ja. utan man kan få behålla den för Det blir det ja, ju. för att man har den. Så är det ju. Eller hur ser det ut där, Johan, du som har koll? Ja, men alltså, jag tycker alltså bootlegs har blivit bättre och bättre faktiskt med åren. Dels så är de ju mera, alltså de är ju riktigt snyggt gjorda. Det är ju liksom ingenting som är gjort i paint, utan det är ju påkostat, och det är ju oftast ibland så är det ju nästan bättre kvalitet än vad Kiss själva när de försöker sig på någonting. Så att även om jag gillar de här klassiska bootlegsen från sent 70-tal och 80-tal, men bootlegsen idag är överlägsna, och faktiskt så har jag nog inte blivit besviken på någon, alltså kvalitetsmässigt. Sen kan det ju, vet man ju om det är en dålig inspelning, men det går ju att ta reda på så att säga innan man köper skivan. Ja, Men för annars den tycker går jag ju att inte de att göra håller någonting väldigt... åt. Nej, Ja, utan det är nej. den källan som finns att tillgå. Men annars så är tycker jag att de håller väldigt hög kvalitet faktiskt. Och även på CD så brukar man oftast bli väldigt nöjd med det köpet man gör faktiskt. Och det kan jag ju tycka också, för man betalar ju ganska mycket för en vinyl, till exempel 700-800 kronor. Då tycker jag att då ska det väl vara kvalitet på sakerna också. Mm. Och det är det faktiskt. Så nästa, vi pratar... Men när du pratar om priset, vad kan en singelvinyl kosta? 500 till 600 till 700? Ja. Men om man räknar med inflationsbarometern så har priset nog stått still rätt så bra om man jämför med den tiden jag köpte bootlegs på 80-talet, för då var de rätt så dyra. Det var ju 200-250. Och räknar du inflationen så blir det ju nästan samma pris som idag, så att den marknaden har stått still, och det kan ju bero på att man kan inte ta så jävla mycket mer. Nej. Det är väl därför de gör de här boxarna, för då kan de kladda på priset jävligt mycket. Ja, jo. Och det gör de ju också. Men det som sagt, det finns ju en efterfrågan på det, eftersom folk köper ju det. Annars hade de ju inte fortsatt att trycka upp box efter box efter box. Utan det är ju så att... För det fanns ju inte då på 80-talet, de här boxarna på det sättet. Nej, det var ju mer sällsynt om det fanns någon överhuvudtaget. Inte vad jag kommer då var det här klassiska Stockholmsspelningen 84, The Still Come Out at Night, tror jag att den heter. Ja, precis. Animalize-turnén, för den var ju väldigt påkostad. Den hade ju fotobok och alltihopa. Så den var, den var före sin tid, om man säger. Ja, verkligen. Jo, men det är liksom en sån där bootleg man kommer tillbaks till, och de är inte så fasligt dyra faktiskt idag heller. Jag köpte min, kan det vara mitten på 90-talet, jag tror jag gav, var det 150 kronor eller något sånt där, i jättefint skick. Jag gav väl på Got Love for Sale, var det 400 kronor för några år sedan. Jag tyckte det var helt okej. Det var toppskick, så att jag hade sålt den, men jag tänkte att jag ville ha kvar den, och den innehöll alltihop. Jag tyckte den är så fin. Ja. Men jag har inte spelat den, så att jag har inte gjort det. Jag har tittat i fotoboken och tittat på den, så det har jag gjort. Ja, nej, men som sagt, och så kom det ju en Super 8 här för 3-4 år sedan. Ja, det här med tut-tut-inledning där, jävla... Ja. Varför hade de det på den? Det är så konstigt, varför hade de det? Det var så 84. Istället för... Det var en presentation av Hottest Band. Det kommer jag inte ihåg. Ja, de har ju det i Detroit, live-videon där. Har de ju introduktion. Men hade de det på HV? Jag kommer inte ihåg, det var länge sedan. Ja, det borde man ju veta. Det får man titta på Super 8, men det är i alla fall det här tut-tut-ljudet.
the best! The hardest man in the world! Kiss! Ja, Kiss gjorde ju den här Kiss Cruise, Landlocked in Vegas, som vi Jaså? även har pratat om i podden. Ja. Den har ju kommit ut på en trippelvinyl och är ju inspelad då Oj. både den 14 och 15 november förra året. Så det är både den akustiska och live, eller vad heter det? Aha. Elektriska delen. Och den har kommit ut i 150x orange och 150 splatter. Så totalt var då lite. 300x utav den. Men det är på vinyl bara, inte på CD Ja. eller något sånt där. Nej, jag har inte Ja. sett den på CD. Och jag sågade väl deras framträdande ganska bra på podden. Så Så det det ska skulle inte- väl vara... Nej, det skulle väl vara lite hyckleri då om jag Nej. skulle berätta att jag har köpt den eller beställt den. Det har jag faktiskt inte gjort och jag tror inte att jag kommer att köpa. Om den inte dyker upp för en billig peng, då kan det ju vara roligt att ha. Ja, det- Men vi annars var ju så har inte- jag väl... Hade du varit där så hade du kanske köpt det, men vi som inte var där Absolut, så kände Unplugged-spelningen var väl inte så här. Nej, den skapade ingen efterklang och sen den här elektriska, jag vet inte om den var så jävla spännande igen. Det var väl Jag mer tyckte spännande att- att gubbarna stod på scen. Det var väl det vi kom Ja, fram absolut. till. Ja. Och sen är det väl Men- så att hade man varit på plats, då är det väl klart att då är det väl kul att Ja, ha då det är det som en ett helt annan minne. sak. Då blir det ju en Ja, då annan är- sak än... Man kanske upplevde det på ett annat sätt, men vi som upplevde det via video tyckte väl inte att det var så här nej. Men det har vi ju pratat om. Det har vi Så att pratat om, men nu pratade vi om att skaffa bootleggen, varför man skulle skaffa bootleggen, Bert. Det var inte att den det- tilltalade inte riktigt sådär. Nej, och de där har jag faktiskt förvånat mig lite grann över. Dels eftersom alla de här ligger ute på Youtube. Och då undrar jag, finns det då ett intresse av att köpa den på en platta och som tar plats någonstans? Ja, Ja, det men tror jag. det är säkert som ett minne. kan jag tänka Skivnördar mig. vill ju ha den, Ja. så att säga, på vinyl, så är det ju. Ja, jag har sett reklam. Jag följer någon Facebookgrupp med bootlegs tack vare dig nu, Johan Wallin. Och Ja. då hade de bilden på den där. Mm. Så jag har sett den. Den påminner ju väldigt mycket om layouten jag hade i förra numret av Destroyer inför Landlocked. Där de hade tagit samma bakgrundsbild och allt det här. Och Ja. som jag använt i senaste Destroyer också. Så att Ja. jag vet inte om den var så tilltalad, för jag hade nog tagit en livebild från bandet istället. Där. Och Ja, haft de här jo. små attiraljer runt istället för den här jävla tråkiga jävla båtbild. För den har man sett så mycket av. Jag hade Ja, velat jo, haft- den har ju... Ja, för det finns ju, Den jag har en riktigt läcker bild Destroyer från scenen. Jag tror att det var en av Magnus mer lyckade bilder. Att annars är ju han sån här fotograf som Bernt, är att man tar halvkroppsbilder hela tiden. Just det. Jag är inget fan Från midjan utav och det. neråt, eller är det från midjan och Nej. uppåt? Ja, Bernt tar från midjan och neråt. Magnus tog från midjan och uppåt. Och så. Ja, just det. Men, Man kan men sätta det- ihop dem sen. Ja, jag kan det är klippa bara och lite det klistra jag sen. tänkte. Ja. Ja. Så att men den Ja, lockade nej, men inte den, det heller. den, då. den finns i alla fall för de som gillar Kiss Cruise. Jag har någon CD från någon Kiss Cruise 3-4 eller något sånt där. Och den är väl rätt rolig, för då kör de lite... Kör de Love Her All I Can, och de kör lite udda låtar. Så det var väl mest därför jag köpte den. Men den är på CD. Men alla de där spelningarna som Bernt sa, de finns ju på Youtube. Och jag tycker de där är
Får de på vinyl? Jag vet inte fan, det lockar. Nej, då lägger jag på Nej. hellre på en riktig spel. Det lockar inte riktigt. För jag måste Nej. ha varit där för att... Bruce hade kanske varit rolig. Hans spelning tillsammans med sin bror. Ja, För den, absolut. För, den, det är ju då, ett för att riktigt bra brorsan är gig. ju borta och... Ja, Det första gången de var på scen, Coolix Brother, det var riktigt bra. Den kanske hade kunnat komma på vinyl, för det var ju då de fick det här ryktet. Shit vad bra de är. Och det Ja, lever de väl verkligen. fortfarande på än idag. Om man säger Ja. så. Fast jag vet en bootleg jag direkt skulle köpa, 3 faktiskt, Ja. som jag direkt skulle köpa och som jag ångrar lite grann att jag sålde på 80-talet. Och det är Blitz London från 76. Det är de båda Destroys Anaheim från 76. De känner jag fortfarande. Och Ja, men de speciellt kunde då, du ha köpt på skivmässan, men du är för snål. ja, det är en detalj förstås. Nej, Det du var är lite för dyrare snål. där än på... Ja, han har ju tjänat... 1500. Han har ju tjänat pengar på dem en gång och sen spenderar han Ja. lite till med inflation så är det samma pris i alla fall till slut. Men... Ja. Den tredje är en sån här som heter Kiss of the Audience. Det är från Marquee Club i London i augusti 88. Nej, är det den här bruna som vi såg hos Ja. Johnny? Precis. Det är den. Det är den. Ja. Det är en riktigt bra spelning faktiskt. De det bra ljud körde på ju det? lite grann. De körde, ja, det är ju ingen soundboard, men det är bra för att vara publikupptagning. Helt okej. Okej. Det är en ganska liten lokal också, så att det är väl lite lättare att banda kanske än i en jättearena. Ja. Men den finns ju lite olika färguppsättningar. Det finns även en som heter Jaha. Second Pressing. Det är den jag har. Jag ska visa den. Kan jag Ah. göra det på en gång förresten. Second pressing, hör du där Bernt? Second pressing. Mhm. Second Print. Blue Vinyl. Ser ut så här. Ja. Oj, det är officiell skiva, den har ju det här märket. Oj, Ja, och så min Facebook-sida heter I Went Crazy with Kiss. Det var ju lite Jaha, det är därför du Ja. ville visa det. Nej då. Och så Okej. ska vi se. Min vinyl är ju... Är den färgad då? Den är blå. Ja, men det går bra med färgad vinyl, för där vet du att det är ingen bild som tar upp Ja, någon plats. gul är, så här, har jag haft lite otur med. Men blå och röd går bra. Vit, Ja. grön. Men färg ska ju inte påverka ljudet. Nej, jag vet inte. Jag hade ju första utgåvan av MTV Unplugged som kom. Ja. Och den var gula vinyler och jag tvättade och såg inga synliga repor. Men den nålen hoppade, jag bytte nål. Och jag tvättade den igen, men jag fick liksom aldrig den. Och... Vad är det för label på den där? Det är ju Casablanca-label. Ja, det är precis. Får vi se hur den ser ut igen om du visar det här? Se. Men kolla. Oj, har du sett Bernt? De börjar bli avancerade de där killarna. Ja, det skulle Neil Bogart ha sagt, eller sett. Då hade han... Hade han blivit gråhårig på en gång? Han hade varit död i 5 år när den här kom. Så att... Ja, nej, men det är en spelning om man gillar Crazy Nights-eran. Ja. Har du lyssnat på den? Oh ja. Oh ja. Och vi har ju, det är ju inga låtar som sticker ut så, utan men det är en bra spelning helt enkelt. Ja. Och jag ser det här, den är tagen ifrån mastertapen. Mastertape, okej. Ja. Så att, nej, men det är en trevlig spelning. Var det någon godis med? För de som Johnny hade, det var mycket godis i de så här jävla blad och grejer och affischer och grejer. Ja, det är Johnny jag köpt den av, han kanske tog ut de grejerna. Nej, det var ingenting. Nu ska jag skicka till... Nej, han brukar vara snäll, Johan. Så att, ja, det är inget för. Nej, utan det är som sagt det är dubbelvinyl, det är en komplett spelning. Så att nej, den här var det inget lullull i. Nej, men det behövs inte, för det är... Vi bläddrar på den på skivmässan, vet jag den där. Ja, det ska väl vara det i och med att det är en klubbspelning, så då ska det väl vara avskalat. Då är det musiken som ska, så att säga, vara. Men den har väl funnits ute som band i alla fall. Är det ingen som har gjort den förut? Nej, Ingen som har jag gjort tror det är den första gången den kommer på vinyl.
Spelningen i sig själv har ju funnits ute rätt så länge. Oh ja. Den har Ja. funnits länge. Den har jag haft länge på min lista. Så att, Ja. men det var kul att den kom på vinyl faktiskt. Ja, det är Att häftigt. man upptäcker lite från 80-talet också är ju kul. Ja. Den fjärde, den heter Kiss First Night at the Forum. Och då tänker vi Forum, ja men det måste ju vara Los Angeles. Jajamän. Och den är från augusti 1977 där det påstods att mycket av Alive 2 spelades in. Men det vet vi att så var det ju inte. Nej, för det var väldigt långt därifrån. Ja, Den spelades in. i ett annat land till och med. Ja, Men, på andra sidan Stilla havet ungefär. Där spelades det in. Precis. Var det någonting och som den här- användes från Forum? Jag tror väl, Alex Bergdahl gick ju igenom det där med just de kvällarna. Och det var väl inte mycket, det var väl något mellanprat, eventuellt någon trum. Men majoriteten var väl ifrån Japan eller Tokyo. Ja. Så det var där den galna publiken fanns som vrålade hela tiden? Ja, den var ju tänkt först att släppas i Japan. Vad fan just hette det. den då? Sen kom det ju ut som The Lost Alive The Lost 2. Tape. Ja, Lost Alive 2, precis. just det. Och det var ju någonting med rock'n'roll. Det är också en sån här gammal jävla grej som har funnits ute i massvis med varianter. Ja. Okej. Ja. Men har Men den här här ska då- Forum funnits förut? Ska vi se, man spelade, är det 3 kvällar man spelade på Forum på Love Gun-turnén. Ja. Och vi har ju inte haft kompletta, är det kväll nummer 2 vi har komplett? Ja, det ska du inte fråga mig, för det ska du veta. Ja, nej, det är något sånt att vi har inte alla 3 kompletta. Så den här törs jag faktiskt inte säga om det verkligen är. För jag har nämligen inte köpt den. Om det verkligen är hela första kvällen eller om det är ett hopklipp ifrån de andra spelningarna. För jag vet att Alex har gått igenom det där. Det gjorde ju han förresten på den här bootlegs-vinylen han släppte. Då gick han ju igenom de här Los Angeles-spelningarna 77. Som Just det, han påstås på den gjorde tiden en vara. pressning. Ja, precis. Och du sitter förstås med ett exemplar av den. Jag köpte den utav Alex när jag var på föreläsning i Umeå. Jag tänkte att jag skulle köpa, men sen hade han inga kvar. För jag trodde det fanns fler, men han hade väl bara tryckt. Var det 50? Nej, kanske inte var så många. 25 eller 50 stycken har jag för mig. Jag tror det var mer. Jag tror det var det inte 100? Var det så många ändå? Ja, Oj. jag tror, för jag har nummer... Oj. Och så hade jag ju Christer med mig också. Han fick också ett ganska högt nummer. Ja, jag tror att det var någonstans runt 100 ex. Aha, okej. Häftigt. Så att, det är lite rolig grej faktiskt. Ja, men absolut. Jag kanske också ska göra det. Ja. Nej, vi ska inte efterapa. Nej, men man kan bli inspirerad, heter det. Ja, absolut. Så är det ju. Nej, men den här ska jag försöka få tag i. Så jag får be att få återkomma till den här och se om det verkligen är hela första kvällen. På tal om alla The Love Gun-turnén så släppte ju han vad heter han? Necromancer eller vad han heter. Släppte ju någon upphottad variant utan någon Alive 2-spelning som jag delade i vår grupp där, Encore. Och då var du snabb in och skriva. Den har funnits länge. Och du in och skrev det. Ja, det förstod väl jag också att det hade funnits. Men den var väl, han hade väl in och mixat den. Och jag måste ju säga, när jag lyssnade på den så var det ju väldigt mycket behagligare att lyssna på en Alive 2 faktiskt. Att där var publiken normal. Väldigt uppfräschad i bilden också, så att den är ju verkligen njutbar att titta. Och det var ingen bild, det var bara ljud. Det var bara ljud. Jaha, alltså, du menar den. Jag tänkte, för det kom ju en vad var det ifrån då? Också från Love Gun-turnén. Ja, men den vet jag. Den har jag också sett. Otroligt den fin var ju, med. Ja, precis. Så att men som sagt, den finns ute i alla fall, och är det någon av våra lyssnare, tittare som har den och har hört de andra 2 giggen, får ju gärna skriva i kommentarsfältet nere här. Du vill ha lite synpunkter innan du beställer? Ja, precis. Eller om det är ett hopkok som jag misstänker att det är. Och då vill du inte ha det? Nej, då har jag redan. Nej, då har jag det. Ja, det är så tråkigt.
Ja. Och den sista, eller näst sista, den heter Sword and Stone. Och den som är lite vaken tänker att oj, det är ju en bra låt som skulle ha hamnat på Crazy Nights, men inte hamnade där. Det är nämligen så att de har släppt en vinyl med Crazy Nights demos. Och då heter skivan Sword and Stone. Den hade varit intressant om det var så att jag inte hade alla de här demolåtarna redan i så bra kvalitet man kan ha dem. Men man ska aldrig säga aldrig. Crazy Nights, det är liksom kom jag över en bild. Vad var det där? Man ska aldrig säga aldrig. Nej, jag har lärt mig det att man har sagt att absolut det där ska inte jag köpa, och sen så sitter man där plötsligt med den. Finns det någon sån här Crazy Nights-ådra som drar i det då? Att du måste ha den? Ja, det gör ju det. Är det för att det var det första konserten du var på? Ja, det var första gången jag såg någon live på Hovet. Okej. Den Den betyder mycket där. Ja, precis som Animalize. Den har ju också en speciell kärlek till. Men den här kom ut i 100 exemplar som blå vinyl och 100 exemplar som orange. Så det är en enkel vinyl. Så det är alltså kring 40 minuter ungefär med demos. Varför släppte de inte en gul? Gul är ju Crazy Nights-färgen. Vad hittar de orange för? Eller hade de lyssnat på dig innan när du sa att gul knastra? Ja, så kan det ha varit. Att de har blivit influerade och sagt att nu slutar vi med gula vinyler här. Nej, men den de är ganska bra de här demosarna också. Jag hoppas att det finns ju dåliga versioner utav dem, alltså ljudmässigt. Och så jag hoppas att de har hittat de bra versionerna. Det är viktigt. Så att det går att lyssna på. Och den sista är faktiskt från Revenge-turnén. Den heter Kiss Omen Two Nations. Och det är en soundboard från Detroit som vi även har filmat. Jättevacker. 200x som man bara tryckt. Den är röd med svart splatter. Och en dubbelvinyl. Den är ju också sådär. Ja, jag har ju den på soundboard på CD. Ja, nej, det kittlar lite i näsborren när man tittar på bilden på den här och ska fundera lite grann. Det är sugen, men du vet inte. Nej, precis. Nej, men det är ju som sagt det är ju klockrent ljud och de flesta har ju sett den på video. De är ju riktigt bra där också, så att gillar man den eran så är ju det här perfekt. Och slänga på en fredagkväll eller lördag morgon. Får man göra som man vill. Lördag morgon? Började med Kiss på lördag morgon? Ja, för fan. Vi har ju annonserat lite grann nyheter förut. Och då har vi fått lite saker hem här. Och vi börjar med en CD och det är Paul Stanley. Live at the Ritz. Det är den där, ja. Ja. En enkel CD. Påstås att det är en soundboard, men en sämre version av en soundboard, för det är inte kristallklart ljud. Men den är bättre än den kassetten som har varit ute i många, många år, så att den här är ju liksom uppfräschad och är ju mera lyssningsbar. Kan vi visa även hur den ser ut. Så där ser CD:n ut. Ja, det var inte mycket att höra för. Bob Kulick, Eric Singer. Ja, nej men bra turné 89 som Paul gjorde.
250 eller 300 kronor. Ja, de verkar ligga där. När vi såg CD-erna hos vad heter det här, Zombie Records, så låg de väl, Ja, de nya serierna som du har pratat om här, från 250 till 350. ja. Allihopa, de ligger där. Och sen har vi den här som jag luskade fram på Ginza. Den här så kallade berömda radioinspelningen som ägde rum i Erie. Det var ju Asylum med The Crazy Nights-bild på framsidan. Men det är i alla fall... Aj. Okej. Men på baksidan, då har vi Asylum. Ja, då är det Asylum i alla fall. Ja, så det kunde ju ha varit värre. Det kunde ha varit 1974 på framsidan. Som sagt var, det här är ju en soundboard, så det är ju kristallklart ljud. Finns på Ginza. Det är en komplett konsert på en enkel CD. Ska vi se. CDn ser likadan ut som framsidan, så det är inga roliga saker så. Nej. Men det var lite kul att jag hade rätt. Att det var ifrån Erie på Asylum-turnén. Så Är den värd ett köp? Ja. Den har jag tror jag lyssnat på 10 gånger redan. Men vi fick ju en officiell soundboard från Asylum-turnén. Räckte inte den? Ja, men den har jag ju inte. För det är ju någon som vägrar sälja den. Ja, och sen hade vi ju Ace Frehley. Demo Collection. Jag kan inte ens prata. Demo Collection. Mellan 83 och vad står 85. Finns också på Ginza. Bra ljud faktiskt. Det är ingenting som vi inte hade ute förut. Men en bra samling. Det är, ska vi se, det är 16 låtar. Är de låtarna med som vi pratade om, eller? Ja, det är de. De är i stort sett med allihopa, va? Ja. För jag vet att det enda Roger tog bort, eller var det Daniel som tog bort? Var det Daniel som, jag kommer inte ihåg vem som arrangerade det. Jag tror det var Daniel. Ja, som tog bort de låtar som släpptes sen. Och som officiellt kom på skiva. Men den podden var riktigt rolig faktiskt när vi gjorde Ace-podden. Den var bra. Ja, nej, men det är en bra samling av Ace tidiga efter han hade lämnat Kiss. Och den, som sagt, som jag sa, det finns ju också på Ginza. Alltså jag måste säga att mitt omslag var snyggare, tycker jag. Det var väl inte så här världens... Den där var lite själlös. Och en jävla dålig livebild också. När man ändå har gjort en fuskvariant, då kan man väl bara fuska på. Ja, jag tycker det. Nej, men absolut. Gillar man Ace så, och CDn ser ju likadan ut som framsidan. De har ingen fantasi där överhuvudtaget. Nej, de skulle kanske... Eller så är de kanske är rädda för att använda sminket också nu när Pophouse äger. Ja, så är det ju. Och det här är också en radioinspelning då, förstås. För man spelade ju demos oftast i radio. Så att, men det är väl samma som påstår att allting är radioinspelningar. Men det är det ju inte, såklart. Sen har vi den här som jag har varit väldigt besviken på. Kiss Alive 3. Den där Ultimate Revenge-era, just det. Och nu tänkte jag att nu jäklar bränner vi av konserter vi har inte haft ute förut. Men oj, vilken långnäsa det vart. Det är alltså ett hopkok ifrån, det är en dubbel-CD. Innergrejen känner vi igen från Alive 3. Jag tittar. Så där ser CD1 ut och CD2 också. Men det här är alltså ett hopkok utav konserter man gjorde 92. Sen byter man till CD nummer 2 och hör plötsligt Gene skrika Hello Sao Paulo. Då är vi plötsligt på 1994. Ja, då det är något redan helt annat. Alive släppts. Så att det här är då ett hopkok kan man säga. Både från Revenge-turnén och den turnén man gjorde i Sydamerika 94. Men det ska ju poängteras också att det är inte samma låtar utan man har ju liksom tagit en av varje, så det är ju ganska mycket låtar. Det blir 32 låtar totalt.
Så vi har bland annat She, vi har I Stole Your Love, Ja. Tears of Falling. Men får jag bara fråga, har man blandat låtarna mitt i Ja, det hela då? ja. Eller? Så det är och det är väldigt bra kvalitet på dem, så att det måste ju vara alltså någon form av soundboard där man har plockat låtar från olika. Men har man snott någonting från Alive 3 också eller? Inte vad jag kunde höra. Nej, okej. För det borde du kunna höra på en gång om det är. Ja, För det är ju som ett helt sagt annat publikljud på den. Ja, nej, jag trodde liksom att det här skulle vara någonting kanske som inte har varit ute så mycket, men det är egentligen ett hopkok. För Sao Paulo och de här sydamerikanska spelningarna, de har vi ute på jättebra ljud redan sedan tidigare. Så att, har du en sån här röd soptunna här nu då? Och så säger du som de brukar säga i Sundsvall. Ska det vara så här? Ja, men problemet är ju att jag är ju svag för den här eran och det är ju faktiskt väldigt bra ljud på så det fanns lite bra i alla fall. Då. Så att, men det hade kunnat vara roligare, men man kan inte få allting här i världen som pappa brukar säga. Så, och så håll i er nu. Först negativ och sen så blir han positiv. Jaha, vad är det där för konstigt då? Michigan Palace, 7 april 74. Oj, det var inget Kiss på omslaget ens en gång. Och så titta. Nej, men han har ju köpt en picture disc. Ja, vad händer nu då? Ja. Nu har du slagit det. Vad händer nu? Och detta är ju som sagt, det är en radioinspelning. Det var en kille som sålde lite Kiss-grejer på Tradera. Och den här var väldigt billig. Jag tror jag gav 200 kronor eller något sånt där. Lite över 200 kronor. Och då tänkte jag att, men vad fan, då kan vi ju kan vi njuta av den. Ja. Och det här är ju då, det har ju släppts 4 utgåvor av den här. För det ska ju vara en på varje medlem. Så jag köpte ju Ace då. Han hade bara Ace. Och det här är ju också en spelning som har varit ute i, finns ju 4000 olika versioner både på CD och vinyl. Och även är observerat att det är 7 april 74. Det är den som vi fick med Kissology-boxen som det står att det är Long Beach i februari, vilket det inte var. Nej. Så att, även solen har sina fläckar som vi brukar säga. Var du nöjd så med den? Köpte jag. Ja då, faktiskt. Och den knastrar inte heller. Nej, så att, nu har jag spelat den en gång, så nu spelar vi aldrig den mer. Nej, varför inte det då? Att du är rädd för att det bli knastra? Då kan det bli knastrig. Och sen samma gubbe. Stopp här nu, Johan. Nej. Nu ska du bikta. Vad ska du med skivan till om du aldrig mer ska spela den? Ja, den är väl rolig att ha eftersom jag fick den för en billig peng. Men på vilket sätt är den rolig att ha? Ja, men den är snygg. Den är snygg. Man kan sätta den i bokstavsordning. Ja. Då blir det roligt. Ni kan inte förklara era köp. Det går inte att förklara det där. Säg som det är. Nej. Okay. Hade den kostat 400-500 kronor, då hade jag inte köpt den. För den har jag redan. Så det magiska var 200? Okej. Ja, det var priset faktiskt. Jag tänkte att för de ligger på runt någonstans mellan 400 och 500 kronor. Så tänkte jag att men det var ju riktigt bra pris. Så att kan ju sälja den vidare kanske någon gång i framtiden, vad vet jag. Ja, det kan man göra. Men du sorterar dem inte i inköpsordning eller det gör jag inte. Inköpsprisordning? Nej. Så långt har det inte gått än. Men han har en ordning som han vet. Ja, så är det. Ja. Sen har vi, den här är ju ingen ny. Det är ju från Memphis 74. Det är den där annonsbilden ju. Ja. Som var med i annonsen. Och den var också billig från samma köpare, så då tänkte jag hade faktiskt, jag har exakt den här på CD men inte på vinyl. Och då tänkte jag att men då slår vi till på den också. Vad gav du för också den? Vad gav jag? 250. Den är utgången. Gins har haft den länge, men nu har de inte den längre. Och det är också en radioinspelning från Memphis 18 april, så att men det är lite, det är ful.
trevlig att ha. Inte så ful var det. Men Lite är spännande. är det så att man klarar sig undan när man ställer bootleg, så säger man att det här är en radioinspelning? Ja, Och sen om det är det eller inte, det det här är Ja, faktiskt men det- inte det det har vi ju radioinspelning. pratat om i en tidigare bootleg case där du också frågade samma sak, Bernt. Och då Ja. konstaterade de kommer- Johan att man kan fuska med att kalla det för radioinspelning. Ja, Mm. men den där Jag tror är inte faktiskt de en äkta. De flesta har väl inte koll på vad som är radioinspelning. Nej. Så Det är åker ju inte Nej, men någon den från där är Pophouse och köper de där. Ja. Jo då, nej, men den där är faktiskt en äkta radioinspelning. Det är ingen som har hittat på det Nej. som många andra bootlegs där de påstår att allting snart är radioinspelningar. Ja, det är bra. Så att ja, men det var lite grann vad vi har, eller vad som kommer och vad jag har. Jag har hållit mig du ganska har lugn köpt för jag har haft ganska bra elräkningar i 2 månader. Så Jaha. att jag har fått Oj då. hålla mig lite grann på mattan. Hur kommer det sig? Du bor ju i ett billigt elområde. Hur kan du ha haft det dyrt? Ja, det är inte billigt längre. Nähä, rättvisan har kommit ifatt. Ja, Mm. fast vi producerar el i Norrland, men Ja, nej, jag vet vi inte. ska inte, vi har haft politiska debatter innan vi började podden, så att vi ska Ja, inte det- ta den. För det finns en väldigt enkel förklaring varför. Det är inte kärnkraftsfrågan egentligen när det gäller elpriser. Det handlar om Nej. väl EUs direktiv på export. Mm. Så är det ju. Där Men- har du det största problemet. Men vad man kan också göra om man vill, man kan ha egen produktion av el. Ja. Så Eller- att, Ja, men Dra hur en ser skarvsladd från vintern, grannen. hur ser vintern Ja. ut? Hur ser vintern ut i Sverige, Bernt? jag blåser inte på vintrarna. Nej, det blåser inte. Det där, Nähä. Inte så mycket i alla fall. det märks att du har suttit i det där partiet också. Sån här fågelparti som inte vet någonting. Och fan. Ja. Mm. Ja, nej, men vi kan ha en... Nej, vi ska... ja, vänta, jag Du har har- det. Jag har Du det. har Jag har fått det. en mellopodd och du kommer inte få några konstiga fler önskningar nu. Nu är det spänt. Ingen elpodd. Ja, Så men nu ska Johan? vi prata om mycket roligare saker och det är ju Revenge-turnén 92. Har du portförbjudit Daniel här nu att han får inte tjuvlyssna eller komma in här nu? Nej, Han kanske sitter där ute i hallen och Han väntar. kanske ringer det vet sen. vi inte. de frågar Ja, kanske han, var får med. inte, han får inte komma in. Han får inte komma in Nej, här nu. han får väl kommentera i kommentatorsfältet För som att alla han är andra. alldeles för till sig. För direkt när det är Kiss så är det alltid 92-95 han refererar till. Mm. Så han får inte vara Ja. med här nu. Ja, berätta om detta år nu då. Ja, 92 var ju blev ju ett tufft år. Vi vet ju alla att Eric Carr försvann ju november 91 och Eric Singer blev ju då ny trummis i Kiss som även var ute En med blond, Paul Stanley. en blond trummis också. Ja, precis. Och var ute Ja. med Paul 89 på hans soloturné. Skivan släpptes ju i maj Mm. och blev väl kanske inte riktigt den framgången man hade hoppats på. Ja, men bland Kiss-fans så vart den väl stor, men det vart väl inte försäljningssuccé riktigt. Nej, det var väl ingen kommersiell Nej. på så sätt. som Påminner Kiss. lite om Creatures, nästan samma historia. Ja, Fansen de är, höjer den medan Ja. den säljer Precis. inte. Mm. nej, och det är ju liksom precis 10 år emellan att det är liksom att historien upprepar sig. Igen. Det är då Gene har formtoppar. Det är ett så här 10-årsperiod. Precis. Ja. Var 10:e år så kommer det något bra. Nej, men det var ju en ganska kort turné, alltså 77 gig totalt under 92. Jag räknade ut genomsnittet på alla de här konserterna så var det alltså 5029 personer. Det tycker jag är faktiskt riktigt Det bra. är ganska bra. Ja. Ja, det är inte dåligt. Men det är väl ungefär som myten om Creatures finns, att den var jättedålig. Det stämmer inte heller, för börjar man titta på siffror så är det, som Roger hade räknat, att genomsnittet är nästan bara lite under Lick It Up. Mm. Så att det hade inte hänt något revolutionerande till Lick It Up egentligen, om man säger så. Nej, så är det ju. Det revolutionerande är att man turnerar i Europa. Ja, Och så får man mer intäkter tack vare det. får jag säga liksom
5000 personer per gig. Det är ju liksom inga klubbspelningar, utan Nej, de nej, hölls ju kvar så att säga ändå. Det var väl ungefär där de flesta hårdrocksbanden låg på Hovet många gånger. Ja. Att de flesta sålde ju inte ut Hovet. Det låg ju där Nej. 5 till 8 000 pers alltid. Och sen fick de flytta fram scenen en lång bit framåt för att det inte skulle märkas att oj vad tomt det var. Oj, vad liten arenan har blivit plötsligt. Så man gör på Friends Arena gör man ju samma sak där. Ja, nej, som sagt var det ju, och Kiss fick ju faktiskt ganska mycket uppmärksamhet från media. Ja. De var ju mycket på tv och i tidningar, Headbangers Ball. Like, where are you right now? This new album does not sound like your last album. What are you doing? I don't know that. I think it sounds similar to some of the early albums, not in the sense that musically it's copying what we've done before, but certainly I think the intensity and the commitment of what we're doing is really there. I mean, it's real important to us at this point that anything we do really stands on its own. It's okay, you know, to live in some ways on your reputation as long as you're not sucking it dry. I mean, everything you do has to justify your existence. And I think Revenge was something that we tried really hard to make sure was classic Kiss. So you're intentionally steering it that way? Well, we were certainly steering it to try to make the greatest album we've done in a long time. We worked our butts off. I would say asses, but you'll probably bleep it. Lite grann var det väl också att det var lite spännande i och med att Kiss hade jobbat med Bob Ezrin igen, och sen att Kiss hade en ny trummis. Så att det är klart. Och vid Vincent. Och sen, det sa man väl inte jätte... Det sa man inte riktigt. Det höll man tyst om. Men det man kan säga, det var väl att de hade en tuffare look också. Paul Stanley hade till och med skäggstubb. Ja, och sen gjorde väl inte sämre då att videon Unholy var ju många som liksom var... Den var ju en succé. Den var ju en succé för att den var ju så annorlunda och tyngre och demonisk. Och ja, det var ju lite skillnad på Hot in the Shade och Unholy. Oj. Det är klart att det var ju liksom många som tänkte att herre Jesus, vad är det som händer? Också göra första videon för plattan. Men det var väl hitten. Det var väl hitten på skivan egentligen. Unholy. Den liksom satte väl tonen för att tänk om de hade börjat med här I just wanna. Nej. Ja, det kanske var det. Ja, vem vet. Det kanske hade sålt. Vad hade de mer för singel från skivan? Domino. Nej, den är inte den heller. Han sitter och pratar om sin... Ja, det är den han Hallik där och sitter och kör bil och dricker milkshake. Och så hade vi God Gave Rock'n'Roll to You som han gjorde redan 91. Där Eric Carr är ju med. Men men jag tror faktiskt, om vi ska titta i backspegeln, så betydde den väldigt, väldigt mycket för 92. Att man byggde upp en hype redan 91 med den videon, de här gamla klippen, och låten var ju bra.
det byggde upp en hype och sen kom Unholy, det här råa Kiss helt plötsligt. Så att vi kissnissar, vi pinkade på oss utav lycka när vi såg det där. Så att det vart ju verkligen Ja, så så här, är det ju. wow. Jaha, nu kom han med sin Revenge. Det här, är, Revenge-box. det här är lite spännande. Jaha. Den japanska, den låter som den gör. Men, Vad menar du med som den gör? Låter den dåligt då eller låter nej, den bra? den låter Ja. lite annorlunda. Men, Jaha. sen var det här konstiga att det står på de här... Ska vi se Men här. visade han inte de här för ett tag sedan också? Du fick rätta honom då? Eller var det någon annan skiva han fick? Ja, den första japanska, det är ju första utgåvan, för det kom ju ingen obi på den, Ja. utan det var ju som en kartong man skjuter in skivan i. Men om ni kollar texten här, jag tror att det här syns, va? Kan man se det där? Nej, Vi ber om det är ursäkt oskar. att tyvärr är Vinnie Vincent medverkar på skivan, men har tålamod. Nej. Unholy Domino Ja, every time. I look. just man gjorde ju reklam för Every time I look at you. Det Ja. kommer jag ihåg. Ja. Jag läser från omslaget, och står det så här. Special Radio EQ'd version featuring Unholy Domino every time I look at you. Och det här fattade jag aldrig. Vad fan är det? Alltså, den är mixad för radion. Förmodligen så är de väl Ja. nerkortade kanske för att inte ta för mycket speltid på radio. Nej, det Skulle jag det tro. kan ske någon som kan... Den, det kan den ske någon låter som, extra bra i bilstereon. Ja, det kan ske någon som kan skriva i kommentarerna Ja. på YouTube. extra mycket diskant Oj. kan det vara. Oj. Jo, men Revenge-turnén är ju lite spännande på så sätt att man började ju redan 88 med att titta lite bakåt i låtkatalogen. Och det fortsätter man ju med på Revenge-turnén. Första gigget som gjordes, och det gjordes ju innan skivan släpptes, för den släpptes ju i maj, och det var ju San Francisco den 23 april. Så det var alltså Jaha. Eric Singers debutkonsert på en liten klubb. Finns jättebra inspelning på den också. Och den 23 april så framförde man 2 låtar som inte hade spelats live sedan 1976. Och det var 100,000 Years och Parasite som kom in i setlistan för första gången. Det måste nästan vara Erik som hade gnällt om att de ska Ja, vara med. Eric Singer var ju mycket att han ville ju köra lite obskyra, eller inte. Han sa 100,000 mycket years. det på de här videorna Ja. har jag för mig. Allt när det var intervjuat, han ville Ja. att spela gammal. Och Bruce vågade väl inte säga någonting. 2 dagar senare, 25 april, spelar man i West Hollywood, också en jätteliten klubb. Och där var faktiskt Headbangers Ball och filmade. Så där har vi en professionell videoupptagning. Jätteliten scen, men man är grymt bra där. Det är svettigt, intimt. Och det syns att bandet är väldigt, väldigt spelsugna. Så att den tror jag finns på tuben också. Det är en trevlig spelning faktiskt. Sen så fortsätter man ju att köra. I april kör man ju så att säga lite mindre ställen i USA för att liksom bygga upp stämningen lite grann.
Jag ska se, i Rogers bok här så skulle man ju egentligen ha börjat med turnén betydligt tidigare, alltså den riktiga turnén, inte uppvärmningsgiggen som man gjorde. Men skivan sålde inget bra så att man fick så att säga, ska vi se, den riktiga skulle ha börjat den 31 juli. Och det var som sagt det är väldigt mycket spelningar som man kunde inte genomföra dem helt enkelt. Man hade ingen som ville någon promotor som var intresserad av att ta dem dit och göra reklam för dem och betala och ställa upp, så att det var väldigt många konserter som så att säga inte blev av för att skivan sålde ingenting och man trodde väl inte på Kiss 1992 helt enkelt. Ja, det är konstigt egentligen. Ja, nej, det är liksom som är men det här är ju i grungens så är det ju. Storhetsperiod. Alla pratar grunge helt plötsligt och allt annat är gammalt. Och så att men de hyllade grunge, men grunge-gubbarna hyllade ju Kiss samtidigt på ett sätt också. Både Nirvana som Nirvana hade ju mycket Kiss-tjofräser i sig och sånt här också. Mm. De var ju Kiss-fans allihopa på något eller annat sätt. Ja, så att man körde ju gig alltså i april, maj och sen så, men vi ska inte gå händelserna i förväg. I was made for loving you, som de flesta av oss älskar versionen som är på Alive 3. Och då är det många som säger att men Kiss spelade ju inte I was made for loving you på den här turnén. Jo, man spelade I was made for loving you på 22 spelningar. Både i USA och i England. Så att det där är ju inte riktigt. Det beror ju på, för den riktiga turnén så att säga, som man säger, började ju först i oktober. Men man får ju ändå klämma in de här giggen i april-maj också som Revenge-turnén. För det var ju liksom ändå, man spelade ju låtar från Revenge. Så jag har försökt att luska ut, kan vi ha någonting från Revenge-turnén? Kan I was made for loving you vara en live-version? Det kan det, men kanske inte hela. Vi vet ju att man spelade in 3 gig inför Alive 3. Man spelade in i Detroit den 27 november. Man spelade in i Indianapolis den 28 november och i Cleveland den 29. Och då är det lite spännande, för att i Indianapolis, den andra spelningen man spelade in, så spelade man faktiskt I was made for loving you på soundcheck. Man spelade även Sweet Pain. Hör och häpna. Oj. Problemet är med den här Indianapolis-spelningen, den existerar i fint ljud, men den är inte ute bland allmänheten, tyvärr. Vill du ta del av den, då får du betala. Det är de här extra klubbarna man måste... Ja, det är den här intima familjen. Där man måste kunna erbjuda någonting tillbaka, eller så får man... Är det Kissmullorna som sitter på den då? Ja, precis. Det var ju den spelningen som jag hade hoppats på, den här Kiss Alive 3, The Ultimate Revenge Era, att det var någonting från den. Men det var det tyvärr inte. Så vi ska inte helt såga att den faktiskt är halväkta. Det kan ju vara så att man spelade in soundchecket, visserligen då utan publik, men ett soundcheck för mig är ju faktiskt live också, även om det inte är någon i publiken. Och kan ju finnas alltså inslag, sen kan man ju ha gått in och överdubbat någonting som kanske inte varit bra på inspelningen, men jag tror inte att vi ska säga helt och hållet att det är en studio eller alltså soundcheck med studiopålägg. Det kan faktiskt vara en hel del live också. Bomberna tror jag inte är live. De tror jag är pålagt. Är det effekter? Okay. Ja,
Det tror jag inte att man hade. Inte Nej. när man gör soundcheck. Låter jättekonstigt. Nej, då har man inga bomber. Just Så det är ju rätt så mycket bomber på den här jäkla Ja, låten. precis. Just det. Det har jag svårt för. På de låtarna man spelade på våren så hade man inga bomber i I was made for loving you. Som sagt man spelade den 22 gånger innan den riktiga turnén började. Och så har vi ju då att man körde faktiskt låten på soundcheck i Indianapolis. Och där kommer det mesta av Alive 3-inspelning. Det som är live kommer just från det gigget. Det är väldigt lite från Detroit. Sen har vi dagen efter i Cleveland. Där finns det också en jättefin, många tror att det är en soundboard-inspelning, men det är det faktiskt inte, utan det är en riktigt, riktigt bra publikupptagning. Det mesta vi har då ifrån Live 3 ska ju då komma ifrån Indianapolis och väldigt lite från Detroit, ungefär som Alive 1, där man hela tiden pratar om att men den kommer från Cobo Hall, men det har vi ju också utrett att det stämde inte. Hur kom det sig att man spelade in i Indianapolis? För det är ju ingen stor stad. Nej. Alltså, den är väl rätt så stor om man jämför med Sverige. Ja. Så det är så, men det är ju inte... Det är ju inte Detroit eller Chicago eller något sånt där. Det är mycket, mycket mindre. Jag har varit där. Jag bara tänkte, är det för att Keith LeRoux kommer därifrån? Han tjatade spela in den här. Eller att det är bra akustik i arenan. Ja, det kan det ju så vara, kan det ju vara. Men de har ju haft en ganska bra fanbase i Indianapolis. Det är ju samma område. Det är ju samma, de är ju närheten Detroit, Chicago och allt det där. Det är väldigt nära varandra. Så att det tar ju inte lång tid. Jag liksom haft med det att göra. Ska vi se hur mycket det tar. 9500 och det är var mycket. 8061 var på plats. Lite, det är väl hovets storlek ungefär? Ja, fullsatt hovet. Och så var det väl det att de trivs att spela i Indianapolis. Men det verkar vara som det är något kissträsk där, om man säger så. För att vi kan flika in där att det är ju ett konvent som är där i Indianapolis, och jag var lite sugen, fast den politiska grejen att man kanske inte får komma in i landet och sånt där. Bernt hade inte fått komma in, men jag hade nog fått komma in i alla fall. Och så att det... Men problemet var att det var väldigt mycket dyrare än förra gången jag var där på Kiss Expo. Det var ju nästan 3 gånger priset den här gången. Det var lite för mycket. Ja, en någorlunda vettig biljett, och den här gången ingick det inte foton i. Det får man köpa till vid sidan om, och då gick billigaste biljetten på 2 500. Förra gången för 2 500 då fick jag massvis. Jag betalade nog inte så mycket, jag betalade nog 1500 för biljetten och fick bilder med Eric Singer, Ace Frehley, Bruce Kulick och allt. 2 uppsättningar utav bilder vid olika tillfällen. Det fick du inte nu. Det hade blivit väldigt dyrt, om man säger så, tyvärr. Jag förstår. Ja, absolut. Det är synd, för det var väldigt fina gubbar som kommer dit. Både Eric Singer och Paul Stanley och allt sånt där. Så att det hade varit jävligt häftigt. Ja, så är det ju. Ja, nej, men det är ju liksom så att... Men jag kan ju säga också, Kiss var ju i England i maj. De kommer jag ihåg. Gjorde lite gig. Jag lyssnade på Birmingham tidigare på eftermiddagen idag. Och där spelas ju också I was made for loving you. Det finns vissa inslag i, alltså, vad ska man säga, i sjungandet på Paul påminner väldigt mycket om Alive 3. Han tar ut tonerna och det låter som att varför skulle inte de kunna spela in den live och släppa på skiva? För jag menar, han hade ju rösten 92 och Bruce och Eric kunde ju spela, så att det var ju inga konstigheter så. Så att det är väl egentligen den närmsta när det kommer till sången, så märkte jag i Birmingham så låter det stundtals väldigt likt Alive 3-versionen. Även om det inte är exakt, men tekniken finns ju där och kapaciteten för att och liksom ta ut tonerna och det här. Så att jag tror aldrig vi kommer få riktigt veta exakt var allting kommer ifrån, men det är lite kul att sitta och nörda ner sig och forska lite i. Kanske först när Kissmullorna har släppt det där för allmänheten och vanliga. Ja.
Men de det har var absolut pryglat oss tillräckligt länge. det var absolut inga fyrverkerier i I Was Nej. Made i England. Så att Nej, det tror jag är en det är någon pålagd... utav videorna där det börjar brinna i taket. Är det Cardiff? Ja, Och smäller av det är och så det, börjar va? det brinna. Och den Ja, är det är ju... inget Jag kommer ihåg när jag skaffade Cardiff, det var så häftigt att få se bilder från Revenge-turnén i England. Det var det närmaste vi kom där. Och den videon är i jävligt dålig kvalitet. Ja, Cardiff-grejen, den är fruktansvärt dålig. Men den är häftig på ett sätt ändå. Det är ett tidsdokument. Och vi har ju haft Kihlberg och Ulf Lorenzi var ju på de spelningarna. Det kan man lyssna på dem. Vi har ju någon serie där som hette någonting, vad den nu hette för något klatschigt namn. Nu kommer jag inte ihåg. Men de pratade ju, det roliga som både Bernt och jag reagerade, att de själva tyckte inte att det var så fascinerande att berätta om det. Så det tyckte jag var lite tråkigt. Så det tyckte jag var lite tråkigt i det samtalet, att de själva, man fick nästan dra ut orden från dem, tycker jag. Ja, men det går ju att söka på Ulf Lorenzi och... Into the Void heter den spellistan. Into the Void, Ja, så var det. Ja. Så sök på Ulf Lorenzi och Let Me Know Podcast, så ska ni nog få se på grejer. Vi kan notera att ni som var med 1990 kommer ihåg att Kiss öppnar ju med I Stole Your Love på Hot in the Shade-turnén. Det gör man även i England också. Så att, ja, det gjorde man. Det stämmer. Ja, precis. Det var riktigt och i bra. Skottland ska nämnas. Man gjorde ju som sagt 6 gig i England och 2 gig i Skottland. Så totalt då 8 för den som kan räkna. Och jag var faktiskt på väg till en av Wembley-spelningarna faktiskt. Frågade mina föräldrar, men som jag berättade i min sommarpodd bland annat, finns där alla poddar finns. Men det kostade för mycket och min pappa sa ju då att ja, du får väl åka, men då får du sälja av lite av dina Kiss-grejer, och det, nej. Vilket jag gjorde lite ironiskt. Nästan ett halvår efter Kiss hade spelat på Wembley så sålde jag den innan jag flyttade upp till Norrland. Så att, Så du sålde mycket grejer i alla fall? Sen. Ja, jag sålde på, vad heter det här, på Sankt Eriksplan. Vad fasiken heter den? 55an eller? Ja, det kan ha varit. 55an låter mera. Nostalgipalatset? Nej, Nostalgipalatset var det inte. Men jag sålde som sagt var av det mesta Record Hunter. Ja. Nej, det var inte Record Hunters han heller. Nej. Var det de med gröna skivpåsar? Nej, det kan inte vara de med gröna skivpåsar, för de förstår sig inte på skivor riktigt. Nej, jag ska inte säga att jag kommer ihåg allt. Men jag sålde i alla fall på Sankt Eriksplan, som köpte ju tidningar och vinyler och singlar och hela den biten. Är du säker på att det inte var på Nostalgipalatset då? Nej, det ringer. Eller Trash Palace. Jag vet att jag hade ju varit där tidigare och köpt skivor. För det fanns ju både nya och begagnade. Man kunde även byta in skivor och sånt där, så man hade dubbletter. Det var många butiker på den tiden på den gatan. Så att, Diamond Records har vi också. Ja, jag törs inte säga, men jag vet att det var på Sankt Eriksplan i alla fall. Och då sålde jag kommer inte ens ihåg vad jag fick. Men alltså det är ju grejer idag som man hade fått bra betalt för. Men 92 var ju Kiss inte så heta. Nej. Då fick man, och så fick du väl höra om här, det är svåra tider. Ja, precis. Hög arbetslöshet och ekonomin är kärv. Nej, men jag fick väl... Ja, nej, men jag fick väl de pengar som man tyckte att man kunde betala på den tiden. Cleveland, som var ju den sista man spelade in inför Alive 3. På soundchecket, vi vet ju att I Still Love You är med på Alive 3, och den spelades ju inte heller på turnén. Men däremot på soundchecket spelade man både in den utan sång och med sång. Tyvärr har jag ingen... Jag hade ju Cleveland-spelningen, men det var ju inte soundchecken med, så jag vet inte alls. Och man spelade även I Was Made for Loving You utan sång också på Cleveland-gigget. Så att vi ska nog inte
säga för mycket, utan det är väldigt intressant att det kan ju finnas inslag så att säga av soundchecket och så har man kanske lagt på lite saker i studion, men att säga att det är en ren och skär studio, det tror jag faktiskt inte. Nej. Men nej, men det kan vara kul att veta i alla fall att I Still Love You, man klinkade på den på scen i alla fall, även om utan publik. Om vi säger genomsnitt på den här turnén, som är ju ganska kort, 77 spelningar är ju inte mycket. Men vi har faktiskt väldigt, väldigt mycket dokumenterat i både form av ljudupptagningar och filmat. Det finns väldigt mycket, även MTV stod tydligen bakom Kiss och sände ju en hel del med bandet. Så att det är en ganska väldokumenterad turné trots allt. Det finns väldigt mycket tidningar med just att Kiss nämndes, comeback-skivan och att de var tuffare, råare, hårdare. Som sagt var, jag sa att det finns ju väldigt mycket ljudupptagningar och det finns ju en hel del videos att njuta av på den här turnén. Men om jag då, det är ju första gigget den 23 april på The Stone i San Francisco, som då blir ju Eric Singers debutgig med bandet. Den finns ju också i väldigt bra ljudupptagning. Och det är ju kul också för att det är ju första gången vi får höra Eric Singer tillsammans med Paul, Gene och Bruce. Sen är det ju de här klubbgiggen på The Ritz i New York i maj är ju också. Vi har ju Brooklyn som är ju Daniels favorit. Ja just det, den tjatade han om. Ja. Intimt. Ja det är ju, liksom, det går ju inte av för hacker. The song you may have heard before goes like this. Auburn Hills, det ligger ju i Michigan. Den 27/11, den är ju också bra. Den som jag sa finns nu på Soundboard på vinyl. Där är de ju också riktigt, riktigt bra. Så det har varit egentligen svårt. Jag gillar ju även Englands spelningarna som man gör så att säga förspelet innan turnén börjar så att säga. De är ju också riktigt bra. Där har vi ju det mesta inspelat. Jag tror att det är någon vad är det vi inte har filmat? Det är någon, undrar om inte det är Skottland. Watley Bay, det är Skottland, och Glasgow. Glasgow är definitivt. Det är någon utav dem som vi inte har, men sen har vi de andra giggen. Faktiskt bra ljud också. Så att, det har varit jättesvårt. Och sen så även alltså på videosidan är det också, då skulle jag nog välja alltså första gigget man gör på USA-turnén i Bethlehem, Stabler Arena den 1 oktober. Det tror jag var den första bootleg VHSen jag fick från den här turnén.
alltså en riktig konsert. Jag fick ju den här, eller jag spelade in själv på MTV Headbangers Ball när man spelade i West Hollywood i april. Den är väl 63 minuter och sånt där. Men det här var ju liksom, nu fick man ju se Frihetsgudinnan och liksom hela, hur turnén skulle se ut. Så den ligger ju varmt om hjärtat, för då var man ju liksom att Herre Jesus och Gud och hans 2 söner, att detta måste ju komma till Sverige. Det här måste vi ju få se. Vilket vi inte fick, tyvärr. Nej. Och sen är det ju då den här köpvideon The Palace, Airborne Hills i Michigan. Ja, det går ju inte att komma ifrån. Professionellt filmad, bra ljud, bandet är taggat. Det är bra med folk. Lite jobbigt klippt ibland, tycker jag. Ja, men om man... Ja. Och lite fel marknadsföring på stripplåten. Det var inte brudar hela tiden så där som det är på låten. Nej, det är det inte. Nej. Nej. Så är det. Undrar hur de reagerar om man hade gjort så idag. Nej, jag tror inte man hade reagerat. Nej, man hade inte reagerat någonting. Tittar du på rapvideos så fan, de är ju värre än vad det där är nu för tiden. Så att det där, nej, så det är ingenting man reagerar. Men det var nog säkert någon som kallade dem för mansgrisar även då. Att de tog upp stripper på scenen och hela den här biten. Ja, jo, förresten, jag kommer tänka på stripper, så tänker jag på Niklas Olsson. Jag vet inte hur fan det kom ihop. Men han var ju faktiskt var det Daytona Beach. Och såg dem, har jag för mig att han har berättat. Han har absolut ingenting med stripper, det var bara jag som försökte vara rolig. Men då hade han legat på stranden där innan gigget samma dag, och de hade ju repat i närheten av stranden, om det var något, jag vet inte om det var på hotellet eller någon byggnad där i alla fall. Och då hade de ju faktiskt repat Every Time I Look At You. Så då hade ju Niklas tänkt att oj då, nu får vi en riktig mysrökare här ikväll. Men de körde ju tyvärr aldrig den live. Så det kan ju vara kul att de åtminstone hade den i åtanke. Ja, för den var ju singel. Den var ju singel där. Ja, och video. Var det sista låten man släppte som singel från den skivan? Ja, det var det. Jättemärklig video där alla ser fruktansvärt obekväma ut, inklusive Paul. Ungefär som att under pistolhot att ni måste spela in den här. Märklig video. Lite trötta också. Ja, och Gene såg ju liksom så här, herregud, är det inte slut snart? Ooh, baby, I tried to make it. I just got lost along the way. But every time I look at you, no matter what I'm going through, it's easy to see. And every time I hold you, the things I never told you seem to come easily. 'Cause you're everything to me. Ja, nej, jättemärkligt. Men den fick vi ju en bra version på sen på MTV Unplugged 95. Låten i sig själv är inte så jävla dålig egentligen. Men... Nej, det är den ju inte. Men jag vet inte, hade den passat in i setlisten på Revenge-turnén? Jag vet inte. Kanske han hade gjort. Ja, det är lite mer liv i den än I Still Love You i alla fall. Så att det... Ja, även fast jag gillar I Still Love You. Nej. Men Johan tycker om den. Nej. I Olo 83 så är det faktiskt den bästa versionen på hela Lick It Up-turnén, gör han där. För det är men Bernt hörde inte det. Han stod bara och stirrade på Vinnie Vincent hela giget. Och han är faktiskt åtstramad där vinner. Det är liksom inget extra digililililum, utan han håller sig till manus. Var det att Bernt sa till honom kanske innan? Men det var väldigt kallt. Det var 16 minus ute. Och de står i en islada och det var kallt inomhus. Jag tänkte just därför vill han kanske hålla på lite extra för att få upp kroppsvärmen. Men där höll han sig faktiskt. Han kanske hade värmt fingrarna innan. Bernt hade hypnotiserat honom. Ja. Nu ska du spela som på skiva. Ja, nej, men det är faktiskt en riktigt bra version. Det har jag inte tänkt på.
Det är Oh, också ja. det är också en bootleg som jag inte har kvar Ja. heller. Jävla Nej. översvämningar. Ja, det är synd med sånt där. Ja, nej men som sagt var, man fortsätter väl egentligen med, sen kan man ju diskutera, alltså scenshowen, det är lite pajigt när Frihetsgudinnan ramlar Nej, ihop det och så är väl lite börjar peka häftigt, finger. Vem pekar en finger till? Är det kritikerna eller de som inte kom eller köpte skivan? Attityd Eller bara. fuck you, Ja. att vi fortfarande men- finns. Ja, det är många frågor. Och så har vi ju då om Erik Singer har ju... Ja. Men om du tänker efter, Ja. Johan, skivan heter ju Revenge. Mm. Och peka finger, det är ju samtidigt till kritiker som du säger, att det är lite åt det Ja, jag hållet. hoppas att det var det, så inte det var Nej, till publiken, för det är ju lite oförskämt. För att skivan, Eller väldigt mycket oförskämt. och jag tror Kiss själva var nog väldigt stolta över projektet. Ja, men så, det var ju, alltså, man hade ju ändå, ja, man hade ju åstadkommit någonting bra. Och det varenda även om gång vi Kiss nu själv, och var varenda med. gång Kiss själva är stolta över projektet så har de inte sålt så bra. Det Nej, är då så- fallerar det. Ja, det är samma 82 när de kommer så här, shit vad bra vi har jobbat, nu jävlar. Ja, jo. Nähä. Och sen samma Fast 92, nu samtidigt jävlar. är det ju två skivor som i alla fall Paul Stanley hyllar än idag. Ja, de är ju Creatures och de är Revenge. stolta. Ja, de är stolta över de skivorna. Så att det och faktiskt är vad jag ingenting med har det. som minne att de jämförde faktiskt inte Revenge med Destroyer. Ja, det fanns lite prat att vi är tillbaka. Lite, Ja, men och sen inte- kan jag ju inte för sig riktigt. haft kopplingen med att Bob Ezrin var producent som första gången han producerade bandet var ju Destroyer, så att det kan väl ha kommit någon sån här Destroyer-groda ur munnen, men att man Ja. inte jämförde som det lät sen på alla andra Nej, för skivor. skivan var ju väldigt långt ifrån det överhuvudtaget. Det fanns ju inte... Ja, det finns ju inte mycket Destroyer-grej. likheter Nej. mellan Destroyer och Revenge. Nej. Sen är det väl i och för sig några år emellan, så att det är klart att det är en helt annan typ av musik. Men det var ändå att det är, tror jag, första gången där man, alltså i många intervjuer alltså pratade om själva musiken. Ja. Det stämmer. Att det fanns en glädje att dels så tyckte de att det var roligt att jobba med Bob Ezrin igen. Att Bruce Kulick hade varit så involverad, att Bruce Kulick hade liksom nästan fått skäll på att ja, men du kan spela ännu bättre. Du spelar bra, men du kan spela ytterligare lite bättre. Så att det var mera liksom en sån här, ja, men som vi egentligen velat haft på varenda skiva. Att, hur kom ni på låtarna och hur gjorde ni liksom, och inte de här vanliga floskerna att ja, men vi är störst, vackrast och bäst och den här är bättre än Destroyer. Och sen är det liksom avslutat. Och det är ju jätteviktigt att man får det här positiva, men det är som sagt, det går ju inte bra för publiken. Den stora allmänheten förstår det oftast inte, men vi hardcore-fans förstår det gott och väl. Mm. Men det är liksom, man får lite inside hur de kom på, hur de jobbade. Lite. Så kanske inte precis punkt efter punkt att så här gjorde vi domino, och liksom, men man får ändå liksom Men samtidigt får du väl lägga in de här variablerna. Hot in the Shade var ju, enligt mig i alla fall, jag vet inte vad ni uppfattade, men det var rätt så platt fall egentligen. Mm. Och sen kommer God Gave Rock'n'Roll to You 2. Heter den så? God Gave Rock'n'Roll to You 2. Ja. Och den gav ett hopp till bandet tack vare nostalgitrippen. Videosarna som kom ut i samma veva också, för det var ju väldigt poppis att göra videosar där då. Och filmen. Och film, allt det här, så att det hade ju byggt den här videon med nostalgi och glädje man såg när de spelade. Allt det där byggde ju upp sen, och till sen när soundet som vi har sagt här var annorlunda, så det fanns ju förhoppningar, men tyvärr så hade de ju emot sig den här gnälleran som kom. Man ska tycka synd om sig själv och sitta med en tråkig kofta på sig och spela och sånt här och vara deppig
poppig och sånt här. Men lyssnar man så fanns det ju musikaliteter. Men det roliga med hela den var också att de gubbarna som spelade i de här banden, de hatade de här banden från 85 till 90. Så Winger, Poison, de fick så mycket skit om banden. Men de hyllade alla banden som var tidigt 80. Judas Priest, Kiss. De höjde Kiss och allt det här. Det var legendarer. Så att det är lite lustigt att de fick den hjälpen av de här banden på ett sätt också. Och tack vare det så klarar de livhanken. Det kunde ha dött där också. Eller att Kiss hade fått panik och försökt återförena. Som Roger hade spekulationer där att det var på G. Ja. Var det 90 eller 91 han sa något sånt där? Att det var på G. 91, men va? ja, men det är så mörkt. Det började väl hela det där att det var väl tänkt att Ace skulle väl vara förband åt dem på Hot in the Shade-turnén. Så skulle han väl komma upp på slutet då och köra rock'n'roll man ville testa lite bandet. och så svek Ace där och sånt där. Så att det men var jag har mycket, ju egentligen... Kör. Vad har du? Jag har ju en annan aspekt egentligen på just God Gave Rock'n'Roll to You-videon. Dels så visste vi ju då, de spelade in den i juli 91. Så den kom väl augusti, september 91. Vi hade ju i alla fall, vi visste ju då att Eric var sjuk. Så det gav ju hoppet också att men han hade liksom tillfrisknat och men han var med i bandet igen och han enligt Gene så hade han ju enorma smärtor och han hade ju peruk på videon men han var jätteengagerad och ville verkligen vara med i videon och det är det måste man säga att all heder åt Eric med tanke på vad han genomgick men ville liksom så att det gav ju också mycket hopp till oss Kiss-fans att dels soundet och att Eric var ju faktiskt med i videon och bankade ju på som vi är vana att se han och sen så några månader senare så gick han ju bort tyvärr. Så var det inte då man började var det inte då det här pratet också om att Erik Singer hjälper till med inspelningarna och sånt här gick också att det var lite prat om det. Ja. Eller kom det efteråt? Men jag har för mig att det var i samma veva där när vi väntar på att Erik Carr ska tillfriskna men då hjälper Erik Singer oss och då var han lite sur i samma veva Erik Carr och tyckte att han håller på att bli ersatt där och sånt här. Det finns ju en intervju med Eric Carrs flickvän då hon tar upp många av de här aspekterna och Eric Carrs oro helt enkelt över att bli dumpad. Men det började ju redan egentligen på Pauls soloturné 89 när Eric Singer gick in så hade väl, jag vet inte om det är myt eller han hade väl varit på någon spelning och tittat på Paul och sagt att han som spelar trummor där, han kommer ersätta mig en vacker dag. Jag vet inte om det är någon som har hittat på och det var ju inte bättre sen när de nämner sen till honom. Erik Singer kommer att hjälpa oss. Och, det spär ju bara ytterligare på det där. Så att han var nog glad när han fick göra God Gave-videon där. Och han ser ju... han ser lite trött ut, men han spelar ju ändå bra. Så att vi fans hade förhoppningar. Men sen har vi förstått när man sett bilder där efteråt när de står och poserar så ser han ju väldigt trött ut. Och det fick vi inte se då. Då fick vi inte se det. Nej. Men man har sett det och då förstod man att det här kanske var hans sista kraft. Och sen kom det här tråkiga beskedet sen och att det var inte bra. Det är ju som sagt var, den här videon är inspelad i juli. Det är ju bara november som han är ju riktigt sjuk. Han åker väl på, han får väl 2 stroke tror jag. När han blir förlamad på ena sidan och kan inte prata. Och det är liksom det är så mycket sorg i. Ja, det ville ta koll på honom. Döden och jag tror att det finns då att Kiss verkligen gav manken till att göra en bra platta. Jag tror att det hjälpte dem nog mycket i sorgarbetet också. Bruce har ju berättat det att
arbete hjälper ju honom så att säga och liksom ta sig vidare, att han vet att men jag har 8 gitarrsolon som jag ska lägga och Men det är då det kan här jag med fokusera på det. rutiner. Ja, Man går tillbaka till rutiner och sånt här. Och alla har ju olika sätt att bearbeta sorg, men så är det ju. rutiner är viktigt många gånger. Ja, nej, men han har just nämnt att det var ju väldigt viktigt. Han var glad över att han hade så att säga massa saker att göra i studion där han kunde fokusera och kanske gav lite extra då just för Eric. Och för Brusan där så är det ju den här turnén överlag är ju där att han är ju lite tuffare för en gångs skull på han scen. släpper loss. Ja. Det säger ju Paul också att förut så visste han ju ungefär var han stod. Nu när han vänder sig om så har han ingen aning om vart han är eller vart han dyker upp någonstans. Så att det är klart att han hade blivit varm i kläderna. Vad är trädet någonstans? Ja, precis. Står han här bakom mig? Nej, för fasiken. Han är på andra sidan och tjoar och har sig. Så att, nej, men det är som sagt det är mycket sorg den tiden, men en bra platta. Många säger att den är daterad. Ja, jag tycker den är lite daterad, men jag har försökt lyssna på den och jag har inte riktigt samma känsla. Vi kommer ju ta upp den när vi ska hitta rötterna. Så den lär ju komma rätt så tidigt, den skivan ändå i det sammanhanget. Men jag tycker det finns låtar, men det finns låtar jag tycker att jag har hört tillräckligt. De spelade sönder nästan på den där tiden. Ja. Så det kanske är mer det att de har spelat sönder än att den är daterad. Men det var ju en spännande tid, hur man än vrider och vänder på det. Tycker jag. Vi får väl spara oss lite grann till. Ja, vi pratar ju inte om plattan. Plattan är ju spännande. Nej, men som sagt det är många som säger att de tycker alltså att den är bra, men man kan ganska lätt datera till just 1992. Det är ett sånt sound på skiva. Fast det finns ju de här klassiska som Take It Off som anspelar lite till 70-tals Kiss på ett sätt också, men lite nyare i soundet, men det finns mycket de grejerna i det. Jo, alltså tittar man rent krasst så är det ju en uppryckning, även fast jag gillar ju Hot in the Shade, men alltså det är ju inte helt annan produktion. Nu är man ju en riktig studio med en riktig producent och inte släpper demos. Vad hade de, sa du Johan? De hade en riktig produktion. Och vad hade de då? Fast den är jättebra på Hot in the Shade också. Nej, vad hade de på den här skivan? De hade en riktig produktion med producent. Nej, du sa ett annat ord. Vad hade de? En riktig producent. Eller så hörde du fel. Nej, producent. Vad hade de för falska producenter på Hot in the Shade? Ja, det var väl Gene and Paul. Ja, det är sämsta. De ska inte hålla på att göra sig själva, för det blir alltid pannkaka tycker jag. När de gör sig själva. Ja, fast Animalize och Asylum är ju bra. Faktiskt. Ja, inte Murder in High Heels. Fast då kommer du säga att den är jättebra. Ja, nej, jag tror att många börjar gå tillbaka just till den osminkade perioden. Att det är ju så, jag ska inte säga uttjatat, men det är ju så analyserat just sminkperioden. Där vi har vänt på varenda sten egentligen, och jag tror att fler folk börjar liksom nysta lite grann i den osminkade perioden, för det händer ju fruktansvärt mycket. Man byter gitarrister och det dalar och det går uppåt och så går det neråt igen, så att det är ju en ganska spännande tid och egentligen rätt imponerande att man överlevde, för det var ju faktiskt inte alla band som överlevde in på 90-talet. Men det visste man inte då. När jag köpte Asylum 85 så var det ju Kiss som var världens största band. Ja. Crazy. Jag hade ingen aning om att de hade svårt med det ena och det andra. Jävla nej, det var ju inte känt. Det var ju inte känt så att de hade ekonomiska problem, utan man trodde ju att de badar ju pengar. Och Alex Bergdahl har förstört allt. Ja, sina jävla Alex. Men så är det inte. Men jag tror att det kommer mer och mer att folk bara går tillbaka lite grann och titta även på den perioden, för det är ju faktiskt, jag tycker att den är ju viktig också att ha med i sammanhanget. Precis som tiden med Tommy Thayer och Eric Singer är ju också viktig. Och vi kanske blir mer nördiga om den om 25 år.
Ja, men vad har du mer Jo. att säga om Revenge? Har du något? Jag tänkte vi skulle ha en liten tävling Oj, som jag jaha. annonserade ut. Jag hade ett extra nummer av Destroy, nummer 56 2023. Är det här jubileumsnumret vi gjorde? Titta, Asylum på baksidan. Ja, det var han snabb ja. att säga. Ja, det är lite allt Är det möjligt. Smashers and... Årtal och sånt här, eller? Och så har vi den här köpvideon tas ju upp, Animalize. Ja, just det. Ja, det är väl lite allt möjligt. Det är ju... Är det rätt så berg- och tjockt, dalbana. va? Är det ett Ja. extra tjockt nummer det där? Rock the Nation och så är det sympati, hoppas jag säga. Jo, men vi tar upp Catman. alla kissor. Jo, vi tar upp alla Ja. kissor i den där, har jag för mig. Det är rätt så roligt nummer faktiskt. Så det finns mycket Och att så läsa fick i den. det en liten snygg sån där. Ja, kolla. Ja, nej, men för att vinna den så måste ni skicka bootlegs på ett värde av 10 000, så skickar den. Nej då. Mm. Jävla Nej, Johan. men tävlingen går till så här att man får skriva helt enkelt i kommentatorsfältet på YouTube. Ja. Och då är frågan, till vilken film släpptes låten God gave rock'n'roll to you? Ja, den är svår. Den är svår. Mm. Vilken film? Och vi har faktiskt inte lyckats säga tillnamnet under hela avsnittet, fast vi har Nej, nämnt den precis. flera Ja, gånger. du var nära, eller Bernt var nära, så jag Ja, tänkte Bernt att var då nära, gör vi så. en sån här... Så det finns ett nummer och En vinnare. en vinnare. Och det är ett bra Så nummer. go for it. Varför Ja. hade du dubbla nummer? För hade du 2 prenumerationer Ja, jag på den? köper lite, jag har börjat samla mer och mer lite fan magazine. Vart du jag har inspirerad en när vi hel- pratade Ozone då, eller? Ja, jag har Ah. även en del strike-tidningar som jag tänkte i senare program också lotta ut, så det har varit lite dubbletter. Ja, det är en klassisk och tidning. de, väldigt fint skick också. Så att, Tänk nej, att men den det tycker tidningen jag att- fanns... Tänk på att, Johan, att den tidningen fanns i Pressbyrån på Presscenter en gång i tiden. ja, Mm. Att jag har sett Ja, den i det är det. Vällingby till och med. ja. Står i de här ställen så står Kiss. Det är lite konstigt egentligen. Om man tänker att det är en fantidning som har hamnat där. Var det Nickos storhetsvansinne som gjorde det, eller vad hände där igen? Ja, Så att, de fick väl han fick komplettera hybris. det. Ja, Han fick nog hybris. det ett tag. Ja. Ja, vem får inte det? Herregud. Ja, Nej, det men jag där tycker att det får kan vara- vara lite kul och att man ibland har lite gåvor. Ja, men och, jag har själv tävling tävlingar. istället. Jag har fått gåvor som vi ska dela ut. Det är väl den här... Vad heter den här DVDn som jag såg här i högen på mitt bord där, som jag inte arbetar så mycket längre, som har blivit en avlastningszon bara. Mm. Och där låg DVDn, den här med när de andra band tolkar Kiss. Då får vi ju vänta med det Kiss tills vi My har ett Ass. annat program. Ja, Kiss My Ass-DVDn är där. Kyss Men den, mitt har ju, arsle. men den har väl rätt så mycket bra Kiss-historier och grejer på den också. Ja, det är ju tillbakablick fin från del. karriären. Ja. Så att, Ja, för det är en Den är riktigt inte bra alls- DVD och sånt här. Så att den är lite rolig. Så den måste vi dela, för det var ett fan som skickade den till oss. Han hade 2, så han tyckte vi skulle ha en oöppnad och fin. Oh. Så Ja, den just måste vi hitta på något pris. Där. Vi Mm. får ta med den på nästa livesändning, får ni påminna om mig då. Johan, när är Ja. sista dagen man kan svara? ja, vi får väl se lite grann. Avsnittet måste ju komma ut först. Mm. Ja. Så jag vet Det inte, här- det är det två här veckor kommer- ifrån. Ja, det är upp till dig när du säger det. Du kan ju, Sista april, du kanske? kan ju bara påminna på Encore där. Du brukar ju lägga upp Ja. när du gör att svara på Ja. frågan. Mm. Och fuskar de så får de fuska, då lottar du bara i alla fall. Ja, precis. Ja. Ja, nej, jag är inte orolig att det blir någon lycklig ägare i tidningen. Ja, Och framförallt så att bli medlem i Kiss Army Sweden, så Ja. behöver du inte... såg ni tävla för att få nummer. fina reelen jag gjorde idag? Ja, jag Nej. såg det. Ja, det blir Ja. spännande. Vad har du Bernt reelat? missat det. Jag reelade Vad har- om nya Destroyer. Ja, Klippte det har en jag liten inte sett. snabbis i butiken där jag bläddrar i den. Och, Ja, är vi klara då? Eller? Ja, För idag? jag tycker ja, det. det var en intressant revenge-dykning och Mm. det blir spännande.
Och hoppas folk gillar det här, lite tips och sånt här. Och så får jag klippa ihop det här så att det blir bra allt. Då tackar Det är vi klart det Johan. blir. Tack så mycket Det var så Johan. lite så. Förresten, Tack. är det uppåtgående form på dig eller är det Ja, stabilt? för fasiken. Eller som Ja, än Dr. så länge. Alban säger att det är stabilt eller är det uppåtgående? Ja, jo då. Jag Ja. har börjat med sån här lite meditera. Och Oj! börjar faktiskt äta magnesium som faktiskt har gett Ja. resultat. Att jag Jaha. känner mig lite piggare. Vad ska magnesium göra? Att det är piggare eller? Ja, men jag har ju haft mycket muskelvärk på grund av ångesten och det gör att musklerna slappnar av och jag får liksom de här ämnena jag behöver och jag har faktiskt sovit väldigt bra också utan sömntabletter och Då har våra lyssnare och de som följer Bootleg varför Johan inte har varit med. Han har varit bjuden till avsnitten och så, men jag har sagt till honom, känner du dig inte pigg och du tycker inte att du kommer ge någonting, då är det bättre att du inte är med i sådana. Ja, men så är det ju, absolut. Men sen kunde du inte hålla dig från Dalhalla-liven där, du var tvungen att vara med. Nej, jag tänkte att nu måste vi göra comeback här. Nej, men så är det, att det ska ju liksom vara att, men samtidigt så känner jag, och just att hålla på med det här, att det ger ju väldigt mycket eftersom det är ett väldigt stort intresse, vilket gör att jag kan släppa det som jag har annars och liksom fokusera, så att det är ju en form av terapi och det är även att hålla på samtidigt får du ju en positiv feedback som jag har sagt till Bernt, att för mig är det viktigt att man får en feedback utav sin publik, att publiken tycker om. Så är det ju. Sen att om man blir kändis eller sånt där, det skiter jag blanka fan i. Nej, det skiter det vet Bernt att jag är väldigt jordnära på den biten, att jag har inga problem med det. Nej. Men Johan Wallin är ju kändis i Kisskretsar. Ja, han får vara kändis, men det är viktigt att han själv mår bra i den situationen. Jag brukar säga att är det någon som uppskattar ett poddavsnitt så det är ju jättebra. Ja, det är ju det som är liksom poängen, att någon tycker att det är intressant eller roligt eller underhållande. Det är ju liksom därför vi gör det här. Men det är ju som vi gjorde Stora skivmässan, både Bernt och jag var lite orolig. Nu har vi gjort det här ett par omgångar. Vad ska vi förnya oss? Och det enda vi har fått är jättemycket lovord. Folk tycker att det är ett jättebra avsnitt. Ja, absolut. De är ju jätteroliga att titta på. Då har vi gjort någonting bra. Konceptet är bra. Jag gillade att man bläddrar i backar och Johan Wallin vart ju alldeles till, så där vill jag bara bläddra. Ja, oj. Ja, det är tur att du inte var där. Så första backen vi började hos Johnny, det var lite för mycket. Ja, då var det nästan. Nu kan vi gå hem, nu har vi tittat färdigt på allt Kiss. Ja. Och det var ju nästan så, för han hade det största sortimentet. Ja, han hade. Nej, Zombie Records var alltid det största. Ja. Sen var Johnny god tvåa. Men det roliga var att, som jag uppfattade det, jag vet inte om du uppfattade det Bernt, att det var fler utav säljarna som visste vilka vi var. Det var helt sant. Man sa inte, det kom fram lite i smyg så här. Och det verkar vara lite att man är lite skämmig, att man gillar Kiss. Jag förstår inte varför. Nej. Det är dags att komma ut ur garderoben. Det är bara att erkänna, jag är Kiss-fan. Inga problem. Ja. Det är väl ingenting att skämmas för. Nej, det är ingenting att skämmas. Tvärtom, men då tackar vi för idag då. Så hoppas vi att det här var spännande revansch-tid med lite extra kuriosa inblandat. Så tack så mycket allihopa. Och tack. Så kommer det mer. Han går direkt och förbereder sig på nästa bootleg crazy där. Ja då. Och alla bootläggare gör mer bootlegs. Johan Wallin är besviken. Ja, det är jag faktiskt. Så kör hårt. Hej då! Hej då!